Tja, vi heter Skogsbangers från Motala. Nu kör vi. Thank you.
sista låten, och då ska vi bjuda fram en kär gammal vän. Mr. Tiger from the Crazy Men, from Baptism in August. Baptism in August. Och whatever. På bas har vi Marco Skogsberger, bara som ni vet. Danne Skogsberger på gitarr. Oskar Skogsberger på resten. Don't beat on the one who's laying down. We'll be right back.